What? Nyaste F50 SPARKFUSION är äntligen här och det är en mycket speciell sko. Skapad för hennes rörelse, driven av hennes passion, redo för hennes spel. Adidas fotboll introducerar F50 SPARKFUSION, det första fotbollsskon designad för henne. Yttersulan har halvkoniska dobbar och en rotationszon som ger fantastiskt grepp och gör det lättare att vända snabbt i spelet. Och dessutom är skon formad för kvinnors fötter. Ja, det stämmer och vi intervjuade den som skapade skon. What's new with SPARKFUSION? This is an incredible thing that we're bringing to the market because it is created specifically for her. Is there a story behind the colorway of the shoe? This was, again, a project of talking to a lot of consumers, and this is just the first colorway I want to add, right? This is just the launch colorway, which will launch at the Euros. Who is this boot made for? What kind of player? A variety really. Her, first and foremost. You'll see this on goalies as much as wingers, as much as it's really for any girl out there. What do you want the players to feel when putting on the boot? I want them to feel like, oh, finally a boot that fits me just right. Vi fick även chansen att intervjua en spelare som har testat skon. Vem står jag här med? Vilde Börisa. Ja, och du spelar i Atletico, eller hur? Och även norska landslaget. Ja, exakt. Mm. Du har ju testat en hel del skor i din karriär, kan jag tänka mig. Ja. Sticker de här ut eller så här, vad känner du? Alltså jag har ju spelat i F50 sen jag var typ 7-8 år. Och jag älskar de här skorna. Och de blir bara bättre och bättre. Du ska spela EM, eller hur? Ja. Hur känns det? Kul, jättekul. Alltså jag längtar. Om det blir Sverige-Norge i en final, okej. Vågar du säga vem som vinner? Ja, då kommer Norge vinna. Okej. Ja. Det lär vi se. Vi får se. Ja. Tack så mycket för intervjun. Tack. Vill ni tjejer ha chansen att vinna den här skon? Tagga 4 vänner. Glöm inte att följa Adidas, Stadium och självklart